Yes, good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome to Juris Kultur I Sverige and Historiska Museet. On this very, very special occasion, first of all, it's our concluding program of a very special and successful season after the Corona year and a half. And second is because we are here to really, it's a release, belated release concert of this fantastic recording, Concerto del Aranjuez, that won the Classical Recording of the Year for Dagens Nyheter, received the Swedish Grammy and an international acclaim. And of course, behind that recording is Christian Carlsen and Jakob Kellerman with Norrbotten Neo. And with all of them, we at Juris Kultur I Sverige have had a fantastic, fruitful cooperation throughout the years. Jakob has been working with Juris Kultur I Sverige from its very beginning, even before. And we did many concerts together, and Christian also has been very active within our concert programs. Only this year we had a concert at the opera, La Passion de Simon, of Kaya Sarriaho, and Ce qui arrive of Olga Neuwirth, and only recently Fabrication of Light of Chaya Chernovin. And this cooperation will continue with both Jakob and Christian. And also with Norrbotten Neo, we had a cooperation a few years ago when we hosted Steve Reich in Stockholm and in Malmö, and they were performing in connection with that concert and visit. So we are very happy to present a new cooperation with Norrbotten Neo. And of course, many thanks to Historiska Museet, who's been hosting most of our programs this fall. Also with Historiska Museet, we've been working since 2015, and we will definitely be back here in the spring. Before I leave the stage and let Anders Hammarlund, author and ethnomusicologist, who is also a member of Juris Kultur I Sverige's program group, Programråd. He will be the moderator of this program. Before that, I would like to wish all of you a happy new year. Thank you for coming and being with us, and we hope to see you in 2022. Thank you very much. Ja, kära publik, jag ska börja med att ta er med till en lite oväntad plats kanske, nämligen Paris. För till Paris kom på 1920-talet en ung dam, en musikstuderande som hette Victoria Camji. Till Paris kom också en ung man från Valencia i Spanien för att studera vid École Normale de Musique under ledning av tonsättaren Paul Ducasse. Och han hette Joaquin Rodrigo. 1928 blev Victoria och Joaquin ett par, och snart också en arbetsgemenskap. Rodrigo var sedan barndomen svårt synskadad, och Victoria hjälpte honom inte bara med att föra sig i salongerna och över gatorna i Paris. Hon höll honom också även musikaliskt i handen. Hon blev helt enkelt en viktig medskapare till Rodrigos musik. Och utan hennes insats skulle nog den här konserten faktiskt inte ha kunnat äga rum. Det här är ju egentligen en försenad releasekonsert för den där fantastiska skivan som Lise just pratade om. Och på den är ju Joaquin Rodrigues välkända Concierto de Aranjuez ett av huvudnumren. Den ska vi inte höra idag, men ni kan ju lyssna på den om ni skaffar skivan. Men de övriga stycken på den här CD:n och i den här konserten är ett slags ekon av eller kommentarer till Rodrigos och Camjis presentation av spanskheten i musiken. Ja, Spanien, ja. Är Spanien ett land? Eller är det en kontinent som är uppdelad i många olika länder med vitt skilda kulturer? Jag tror att det karaktäristiska faktiskt är just mångfalden. Och den kan man nog inte fånga i någon enkel formel. Även om man under en del historiska epoker
har försökt liksom undertrycka det disparata för att åstadkomma en enhetlig fasad. För det här landet, eller kanske den iberiska kontinenten, den har oftast varit en mötesplats för folk, språk och kulturer. Det finns en fantastisk bok från 1200-talet där man kan studera just det där. Det är en handskrift som sammanställdes av en man som hette Alfonso och som vid ordningstalet den 10:e var kung av Kastilien, León och Galicien. Alltså tre av de där länderna på den iberiska kontinenten. Själv poet och musiker så ville Alfonso skapa ett slags kompendium över sin tids musik. Men den här boken som brukar kallas Cantigas de Santa Maria, den innehåller inte bara höviska visor. Den är också rikt illustrerad med bilder av sångare, musiker och instrument. Och det visar sig att vid hovet i 1200-talets Toledo så kunde musikinstrument med bakgrund i Nordafrika och Mellanöstern möta melodier med europeiska rötter. Många instrument som vi idag tänker på som västerländska, till exempel luta, gitarr och de flesta stråkinstrument, de verkar faktiskt ha fått sin europeiska introduktion i Spanien på Alfonsos tid. Och det var ju så att den europé som på 1200-talet ville bekanta sig med det mest kittlande, moderna och progressiva och multikulturella och nästan förbjudna, ja, han eller hon begav sig just till Toledo. Det moriska, det muslimska väldet hade kopplat ihop den här världsdelen med Mellanösterns kultur. Till skillnad från i det övriga Europa så hade man tillgång till antikens klassiska litteratur, oftast i arabiska översättningar. Och på arabiska författade judar och muslimer viktiga arbeten, inte minst om musik. Och nu började man översätta allt det där till latin och så småningom även till de nya moderna folkspråken som kastilianska, katalanska, galiciska och till och med franska. Och det här blev en aha-upplevelse för studenter från Paris och Prag och Heidelberg och Oxford. Skrivarstugorna jobbade för högtryck, böcker fördes över Pyrenéerna och spreds över Europa. Och det här var ju inte okontroversiellt, för det kunde finnas tankar som de stränga dominikanerna ville förbjuda. Ni känner säkert till Umberto Ecos klassiska roman Rosens namn. Den handlar just om det där. Det spanska, ja. Alltså fram till någon gång i mitten av 1800-talet så hade det där med musikens nationella identitet inte varit någon stor fråga. Man kunde prata om fransk och italiensk stil. Det gjorde till exempel Telemann och Händel och Bach på 1700-talet. Men det var just musikstilar och inte nationalistiska symboler. Men när nationalstaten blev ett ideal skulle musiken också bli nationell. Men vad var då egentligen typiskt spanskt? Ja, det började man fråga sig i Barcelona och Madrid och Valencia när nationella skolor började växa fram i många andra europeiska länder. Det fanns en musikforskare från Katalonien, Felipe Pedrell, som blev en slags pionjär för spansk musiketnologi. Och han pekade på de där folkliga melodierna som varken är dur eller moll och som inte riktigt går att skriva ner. Den här återupptäckten skedde till stor del i Paris där Manuel de Falla levde och verkade under några år strax före första världskriget. Förebilden för hans frigörelse från det tonala och konventionella var Claude Debussy. Och nu ska vi strax höra Jacob Kellerman spela de Fallas homenage, hans hälsning till Debussy. Och då får jag be ensemblen att ta plats. Följande medlemmar i ensemble. På piano hör vi Mårten Landström, Karin Hellqvist spelar violin, Marie Stockmar Bäcker, viola, Nikolaj Shogajev, cello, Hanna Gustafsson, flöjt, Robert Ek, klarinett
och Daniel Saur slagverk. Och förstås på soligitarr Jakob Kellerman. Och dirigent är Christian Karlsson. Debussy, ja. De Falla knyter an till de franska lutinisterna från 1600-talet. Och han komponerar en tombeau de Debussy. Alltså ett slags epitafium, ett minnesmärke över Debussy. Men han letar sig också fram till ett äldre skikt i den andalusiska traditionen. De Falla tar oss med till ett par musikaliska platser som heter Kurdi och Hijaz. Efter den rekognoseringen på soligitarr så blir det musik av Isaac Albeniz, en åkallan av det iberiska, en evokation. Thank you.
Ja, Evocación av Isaac Albéniz. Det är det första stycket i hans pianosvit Iberia från 1905. Där han tecknar en bild av den iberiska kontinenten med alla dess kontraster och olika musikaliska platser. Evocación vill framkalla en totalupplevelse som ligger bortom alla vanliga tonartsdefinitioner. Christian Karlsson har omtolkat det här pianoverket till orkestermusik. Både De Falla och Albéniz, de brottades liksom med motstridigheter som de ville förlösa. För det var två vitt skilda sätt att tänka musik som möttes här. Vi kan kalla dem platsen och trappan. Det hebreiska ordet makom, som på arabiska blir makam, det betyder plats. I musiken översätts det ibland som modus, en sån här musikalisk plats. Den befolkas av en melodifamilj. Det är en massa melodigestalter med en gemensam musikalisk genetik. Musiken blir då ett slags resenär som besöker och utforskar en melodifamilj. Men han kan också göra överraskande utflykter till musiksläkten med helt annan karaktär. Den helheten som då uppstår, den kan aldrig riktigt förutses. Den extemporeras och den skrivs inte ner. Det var sån musik man gjorde i 1000-talets Cordoba och Toledo. Norrut i Europa, alltså utanför Macommens värld, där började en helt annan musikprincip så småningom att ta form. Det var ju notskriftens och flerstämmighetens. Där grunden är ett abstrakt förråd av toner som man liksom föreställer sig som en skala, alltså en trappa. Och någon gång på 1600-talet eller kanske 1700-talet så blir det här tonarternas musik med dur och moll och samklanger och ackord. Från och med 1492 så skulle makammerna inte längre ha någon plats i Spaniens förenade kungariken enligt kungaparet Ferdinand och Isabella och deras inkvisitoriska rådgivare. De muslimska bönutroparnas och de judiska kantorernas melismer, de skulle liksom återvandra. Men makamtänkandet överlevde som folklig tradition, inte minst i Cantejondo, alltså i flamencon i Andalusien. Och receptet på spanskhet i musiken i början av 1900-talet, det blev att återupptäcka makammen, att återuppliva makammen, att släppa in den just på de ställen där Debussy hade börjat befria oss från tonarterna. Och nu måste jag återvända till Victoria Kamschi, den där damen som jag berättade om i början av konserten. Hon som skrev Joaquin Rodrigos noter. Ja, hon var född i Konstantinopel 1905. Hon tillhörde en sefardisk familj med iberiska rötter som, liksom så många andra judiska familjer, hade tagit sin tillflykt till Osmanska riket när Ferdinand och Isabella hade proklamerat sin återvandringspolitik. Victorias farfar hade byggt upp ett apoteksföretag med filialer i de flesta städer på Balkan. Man bodde i en förnämlig lägenhet mittemot det klassiska Pera Palace Hotel. I Besiktas vid stranden av Bosporen hade familjen sin jal, sin sommarbostad. Modern, född Arditti och släkt med Nobelpristagaren Elias Canetti, kom från Wien. Så det var självklart att Victoria skulle gå i tyska skolan i Konstantinopel. Pianolektioner hörde tidigt i bilden, men det var inte bara de europeiska klassikerna som Victoria kunde höra i grannskapet. De här åren före första världskriget innebar kulmen för den osmanska kulturen, som var en märklig fusion av turkiskt, persiskt, grekiskt, sefardiskt, franskt. Vid pianot så kunde Victoria bli förtrogen med Mozart och Liszt. Men på musikcaféerna vid Grand Rue de Pera så härskade den ottomanska makammen. Redan i hemmet talade Victoria osmaliturkiska, ladino, alltså det judiska spanska språket, tyska och franska. Grekiska lärde hon sig av tjänsteflickorna. Och kanske blev det Victoria Kamschi från Konstantinopel som kom att liksom sluta en musikhistorisk cirkelrörelse som börjar när makammen fördrevs från Spanien 1492 och slutar när den återvänder och kan färga det verk som blir ett slags emblem för en spansk syntes i musiken. Alltså Joaquin Rodrigos Concierto de Aranjuez från 1939. Victoria berättade i sina memoarer att det var hon som renskrev och korrekturläste verket. Jag tror att hon var djupt involverad i tillkomsten av åtskilja av Rodrigos övriga verk.
Rodrigo behärskade Braille-notation, men han behövde en assistans från Victorias hand när noterna skulle skrivas ut som partitur som var läsbara för orkestermusikerna. Rodrigos musik kom alltså till i ett konstnärligt dubbelkommando. När Victoria i början av 1990-talet ger ut sina memoarer, då ger hon dem den talande titeln Hand i hand med Joaquin Rodrigo. Och det var den där Aranjuez-konserten som blev Miles Davis inspirationskälla när han skapade sitt album Sketches of Spain 1960. Och det var Rodrigos och Camchis musik som han då uppfattade som kvintessensen av det spanska. Och Miles Davis Sketches of Spain har i sin tur varit en inspirationskälla för Jakobs och Christians aktuella CD. Också verket Solas and Shimmer av den brittiska gitarristen Pete Harden som vi strax ska höra. Det är i högsta grad en kommentar till Rodrigos Concierto de Aranjuez. Pete Harden, han använder en ackordföljd från Rodrigos konsert som en slags farkost för ett drömlikt äventyr med intervall som för oss till udda makammer, till platser med Medelhavets brännande sol och lindrande skuggor. Det här är en abstrakt målning som visar Spanien mer som en föreställning än som en verklig plats, säger Christian Carlsen. Och nu vill jag citera mannen från Córdoba, Moshe Ben Maimon, Maimonides alltså. I sin vägledning för den villrådige, skriven 1190, skriver han: du måste förstå att ordet makom betecknar en särskild grad av kontemplation och intellektuell intuition. Och efter Hardens kontemplation så måste vi förstås verkligen bege oss till Córdoba, så som den platsen skildras av Isaac Albéniz i hans Cantos de España, nu i en orkestertolkning av Christian Carlsen.
Ja, så lät Cordoba enligt Isaac Albeniz. Den sista platsen, den sista makammen vi ska besöka, den heter Toria. Vad heter Toria? Det är inte någon stad. Toria, det är faktiskt en flod. En flod som rinner genom Valencia. Så nu kommer vi alltså tillbaka till Joaquín Rodrigos Valencia. Men också Francisco Coll som har komponerat den här musiken. Det här är ett beställningsverk som Jakob och Christian har beställt av Francisco Coll. Alltså en konsert för gitarr och orkester. Toria, det var en flod, en av Iberiska halvöns många floder som börjar upp i, som rännilar upp i bergen och som rinner ut för det mesta i någon stad nere vid kusten. Och Toria rann ut genom Valencia, men den försvann. Eller rättare sagt, man blev ganska trött på Toria i Valencia för att de spanska floderna har tendens att torka ut på sommaren, men sen när det börjar vräka ner regn på vintern, då svämmar de över alla breddar. Och det gjorde de ofta i Valencia. Så man avledde floden. Och vad hade man kvar då? Jo, man hade en flera kilometer lång torr flodbädd. Och av den så gjorde man ett park- och kulturstråk som går rakt genom staden. Man kan säga att för Francisco Coll så blir Toria en makom, alltså en musikalisk plats nära flamencons rötter. Vilket kan vara lite överraskande i Valencia, för Valencia ligger ju inte jättelångt från Córdoba, men kulturellt ligger det ganska långt från Córdoba. För att Valencia och den delen av kusten har hängt ihop med Katalonien. Det märker man även i den dialekten, den spanska som talas i Valencia. Med Katalonien och Balearerna faktiskt hänger mycket ihop. Men Toria, den uttorkade flodbädden, parken där är en mötesplats för Spaniens alla kulturer. Det är en plats med Spaniens ljus men också med dess skuggor.
Och det här verket ska jag säga, det har 5 satser.
Thank you.
himla glad att få göra den här releasekonserten, var ett år för sent. Så det är väl mer en, vad ska man säga, en konsert. Vi tycker det är roligt att spela musik live, snarare bara på skiva. Och det är så många som pratar om att det är min och Jakobs skiva, men det är lika mycket Norrbotten Neos skiva som har varit med och spelat den här musiken och beställt den här musiken. Så jag tycker vi kan ge en stor applåd till Norrbotten Neos. Den finns äntligen ungefär 30 år efter att den borde ha funnits, men så är det bra. Men jag och Jakob har börjat, vi har spelat länge tillsammans, vi har känt varandra nu i 20 år exakt i år. Och det här Spanien, det har vi kommit fram till att Spanien är ju inte ett land i musiken, utan det är ett koncept som alla tonsättare och konstnärer får använda sig av när man vill hålla på med det här lite förbjudna. Och en annan tonsättare som är totalt fascinerad av Spanien är George Crumb, den amerikansk tonsättare. Han skrev hela sitt liv, han är 93 eller 4 i år. Han har hela sitt liv tonsatt Lorca-dikter och försökt hitta den här spanska, den här exotiska hettan. Men han skrev också stycken för gitarr och slagverk. Det är 5 små stycken där han... varje stycke är tillägnat en av hans 500 han har haft genom sitt liv. Och vi ska spela den andra som heter Fritzi. Alla hundarna har tyska namn, vilket är lite lustigt kanske också. Så vi ska se här. Jag ska se om jag ställer mig här kanske. Så de är lite svårare.